Här ska jag då använda figuren och förklara varför 9 är kongruent med 1 modulo 8 och så vidare. Och då tänkte jag, förklaringen tar jag muntligt så ni får skriva ner den sen då. Siffran 9, då får jag ta och gå i den här figuren och räkna mig fram till 9. Jag börjar i 0. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Så 9 befinner sig på samma position som talet 1 när jag har modulo 8. Så därför är de samma. Och talet 16, ja då får jag gå 2 stycken varv i den här figuren för att komma till 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Så siffran 16 befinner sig på samma position som siffran 0, modulo 8, och alltså är de lika. Och sedan då så är 19 kongruent med 11 modulo 8. Och om det här gäller så måste också, jag ska skriva med rosa här, då är 11 också kongruent med 19. Det här gäller ju båda vägar. Så jag tänker visa att 19 och 11 befinner sig på samma plats. Så jag räknar först till 11 och sen gör jag en markering. Jag börjar vid 0. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Så 11 ligger vid positionen 3 och så fortsätter jag räkna 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Och när jag kommer till talet 19 så befinner jag mig vid positionen 3. Så både talet 11 och talet 19 befinner sig vid positionen 3, alltså är de kongruenta med varandra modulo 8. Sen tar vi då minus 1 kongruent med 7 modulo 8. Och när jag går uppåt i den här i tallinjen, eller när jag går, räknar uppåt bland talen, så rör jag mig medurs. Och om jag ska gå neråt så rör jag mig moturs. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Och ett steg till, då måste jag vara vid minus 1. Så minus 1 tar jag där. Och det är alltså samma position som 7 har. Alltså minus 1 är kongruent med 7 modulo 8.